vindens sängar. Det fladdrar till i en tyllgardin. Och jag ska skriva en sommarvisa. Den folkkära musikern Mats Paulsson är död. Det här bekräftar hans son till oss på Aftonbladet. Nathalie Demirian med oss nu, vår nöjesreporter. Mats Paulsson blev 83 år och lämnar en stor låtskatt efter sig, eller hur? Ja, Mats Paulsson har ju skrivit över 500 sånger under sin över 60 år långa karriär. Väldigt imponerande. Och även aktiv som konstnär. Väldigt produktiv person som har skrivit visor som barn än idag sjunger under skolavslutningar. Mm. Och vi har det här också, Visa vid vindens ängar. Precis, så har vi Barfotavisan och vi har Baggenslåten och massa andra visor som Mats har lämnat efter sig. Du pratade nyss med hans son också här. Vad sa han? Ja, precis. Jag pratade med hans son Johannes Paulsson som berättade att hans pappa hastigt har gått bort hemma under söndags eftermiddagen i Saltsjöbaden utanför Stockholm i hans bostad. Han säger att han har varit dålig ett tag men ingenting som han har trott har varit livshotande. Men idag så har han då hittat stöd hemma. Mm. Och du nämnde också att han hade verkat som konstnär. Mm. Precis, och han hade ju utställningar och så som konstnär också. Men det är väl kanske allra främst som musiker som vi kommer ihåg honom som kompositör. Mm. Sa han så någonting mer när du pratade med honom via telefon? Ja, han sa att hans pappa har varit en stor inspiration såklart för svenska folket men också för honom själv personligen. Och just det här att hans visa ju än idag finns i barnens skolavslutningsvisböcker efter så många år. Så att det verkligen är någonting som generationer framåt kommer njuta av också, Mats Paulssons visor. Mm. Tack för det, Nathalie Demirian, nöjesreporter här på Aftonbladet. Jag tycker att vi avslutar den här sändningen med Mats Paulssons sång Barfotavisan. Det finns så mycket att titta på när sommaren kommer till oss. Grodor som hoppar i bäck och damm och kalvar som nyss kommit loss. Barfota utan strumpor och skor ska jag vandra med dig ut till sommaren där vindarna bor till ros och förget mig ej. Jag plockar smultron vid vägens kant